Andreas Högren, ni har jobbat tillsammans med många av NHL-stjärnorna här i Buffalo, Rasmus Ristolainen och Marcus Johansson bland annat. Hur kom det sig att du började jobba med dem här? Om vi börjar med Macken då, så började jag med att jag började jobba med Niklas Bäckström då i Washington. Så första gången jag kom till Washington så hade Macken en enorma ryggproblem. Så då när jag ändå var där så frågade om jag kunde hjälpa honom, och vi fick ordning på honom ganska fort och sen dess har vi fortsatt. Och det är väl, det är 5,5 år sedan nu. Och Rasmus? Rasmus hörde av sig före förra sommaren då, så drygt ett år då. Känner att han behövde bli rörligare och lite snabbare där ute på isen, och det har vi verkligen fokuserat på. Tycker det ser rätt mycket bättre ut faktiskt. Vad specifikt, vad är det ni har jobbat på? Alltså Rasmus är ju extremt stark, det var han ju redan innan vi började med, det ser man ju. Men det är en sak att vara stark på gymmet kanske och stark på isen, en annan sak att du ska vara stark i rörelser. Så han hade väl byggt upp sig på med en styrka som också är bra att ha, men han behöver också kunna röra sig. Liksom, NHL är så pass snabbt och det går bara snabbare och snabbare. Och har han den råstyrkan han har, och kan vi använda den råstyrkan när han blir snabbare i rörelser och starkare i rörelser. Så med tanke på snabba forwards, han och som back behöver vara väldigt snabb första skärorna framförallt då. Och det är väl där han kanske då, om man har haft någon brist, då är väl de första skärorna liksom. Och det börjar redan se bättre ut även fast det har gått kanske bara ett år då. Han hyllar ju dig på presskonferensen innan idag. Ja. Vad tror du liksom det har betytt för honom att få ha dig som tränare? Ja, jag hoppas hyllningen på presskonferensen sa det. Det är väl lättare för honom att svara på, men jag vet, han är extremt kul att jobba med, för han är verkligen seriös. Hans tränare som han har i Finland också då, vi jobbar också tätt tillsammans. Så jag försöker hjälpa till hur mycket som det bara går. Men det verkar ju på, han gillar vårt tänk och han... Alltså alla i NHL vill ju ha resultat. Resultaten talar för sig själv, och får de resultat så blir de nöjda och vill de fortsätta. Man är väldigt ödmjuk, extremt seriös och liksom inte bara träningen, det är allt runt omkring, det med sömnen och näring och allt det där. Och han tar allting extremt seriöst liksom, så han är väldigt kul att jobba med. Macken Johansson har du ju jobbat med en del också, vi var inne på det lite innan. Vad behöver han förbättra tycker du? Ja, Macken är ju ganska komplett som hockeyspelare, så han har haft lite trubbel med sin rygg liksom från och till då, där, speciellt innan vi började. Och försöker mest hålla ordning på det och få han ännu snabbare än vad han är ju snabb liksom. Det är likadant där. Snabbare rörelser, snabbare vändningar. Hålla i det liksom. Och hans utmaning vi hade var mer kanske åt näringshållet. Och få han att käka lite bättre och sådär. Vilket han har blivit extremt mycket bättre på. Och det tycker han mår mycket bättre av. Och då är det lättare på resultat av träningen också. För din del då, hur känns det att hjälpa de bästa spelarna i världen liksom? Ja, det är ju en ynnest, det är fantastiskt. När man inte kunde hamna där själv så är det ju det näst bästa liksom. Så det är helt fantastiskt att få den äran. Och hela tiden att jag har ju drivet jag har, kan jag ju tacka min hockey för liksom. Att jag vet vad som krävs för att vara där uppe och jobba med de bästa. Då måste jag också fortsätta att alltid utveckla mig själv och aldrig ge upp. Och hockeyn utvecklas, jag måste utvecklas. Så det är en, du vet, resan kommer alltid att fortsätta. Och när jag tycker att jag är bra nog, då är det bara att lägga av. För då har jag nått min gräns. Tack så mycket Andreas. Tack så mycket.